Ja, hej, här är Lena Appel. Jag visar lite vad jag gör i den här filmen. Det är just, jag jobbar med olika material. Och i mina målningar så jobbar jag med blandteknik. Och med det menar man att man blandar till exempel akryl, olja, kritor, pennor, akvarell. Och jag tycker att det är intressant att göra det därför att varje material har sin eget uttryck. Sin egen själ om man så vill. Så det är inte bara de olika kulörerna och valörerna som är spännande utan även färgernas uttryck. En kritas raspighet och en akvarells mjukhet. Och genom att blanda de här olika materialen så får jag lite gratis kan man säga. Lite olika karaktärer som får mötas på det där sättet som jag tycker så mycket om. Att vi alla får vara precis de vi är. Jag hoppas att ni ska få någon bild av vad jag gör och vem jag är och varför. Tack för mig.